Då ska jag förenkla den här så långt som möjligt. Jag ser här att jag har en parentes och sen ett litet x efteråt. och Det är detsamma som att ha ett x före. Så då ska jag multiplicera in x i den första parentesen. och Då får jag 2 och så sen x gånger x. Det blir x i kvadrat. Minus 3 gånger x. Det blir minus 3 x. Sen har jag en minus och en 2 där. De låter jag stå kvar. Och sen så utvecklar jag den här parentesen med hjälp av andra kvadreringsregeln. 2x upphöjt till 2, 2 gånger 2 det blir 4x i kvadrat där. Sen blir det minus 2 gånger 2 det är 4 gånger 3 det blir 12. Så minus 12x. Och sen minus 3 i kvadrat det blir plus 9. Sådär. Och så sen har jag 2x i kvadrat minus 3x. Sen så multiplicerar jag in tvåan utan minustecken så jag låter minustecknet stå kvar. 2 gånger 4 det blir 8x i kvadrat minus 24x plus 18. Sådär. Och nu så tar jag bort parentesen och byter alla tecken. Så jag har 2x i kvadrat minus 3x. Så blir det minus 8x i kvadrat här plus... 24x och så sen blir det minus 18. Och vad blir det här då? Jag har två stycken x i kvadrat. Minus åtta stycken x i kvadrat. Det blir minus 6x i kvadrat. Sen har jag minus 3x plus 24. Så minus 3 plus 24 det blir plus 21x. Och så sen har jag på slutet här. Minus 18 Och sen kan jag inte förenkla något ytterligare utan där har jag svaret.